granne med en zigenarkärring. Det är ingen vilken zigenarkärring som helst, det är fruktmormor och cigana. Jag bor i ett kollektiv som kanske många vet, vissa vet. Någon vet väl. Jonte, du vet väl att jag bor i ett kollektiv? Välkomna till sista avsnittet av Skilda Tider. Vilken fest, ja. Jag känner mig fri. Vilket sammanträffande, för det är just det som kvällens avsnitt handlar om. Frihet. Varje vecka behöver vi nog skit, bla bla bla, ni vet vad som gäller. Liseberg har förbjudit oss åkpass och entré, de vill inte ha oss här, men vi tänker gå in i alla fall. Här, ta micken. Jag har en liten fråga. Ja, okej. En, två, tre, fyra. Hoppsa, plötsligt har solen gått ner. Ingen mer det ser. Spriten börjar tala och skrika sitt råbarka språk. Jag hör fyllig skrik från ett vinnat strå. Hallå, kör vi? Kör vi? Hallå? Jag tänker, vi kanske har den tagningen redan. Så vi kanske inte behöver ta den. Vi stannar ju alltid på samma ställe. Ja, absolut. Vill ni ha en programledare så står jag här till förfogande. Allt efter era önskemål.